Ungen! här mm. har vi då eh, politisk sakkunnig hos eh, Viktor Orban, Han heter Ballas Orban. <laughs> Finns det någon släktskap? Jag vet inte. Det är inte så intressant. Jag tycker att det intressanta är att han drar ner byxorna på Ulf Kristersson. Inte bokstavligen. nej um, och för att svenska regeringen och så vidare, de håller på och gnäller om att, det är, du vet, men varför, varför låter Ungern inte oss vara med i NATO? Mm. Varför, och vad är problemet? Liksom? Turkiet släpper in oss och sådär. Mm. Och, Ballas Orban han är ganska, han tar upp det här. Ja, den svenska statsministern frågar vad vårt problem är. Mm. Vad är problemet problem i Sverige? Ja, men låt mig hjälpa dig med att förstå några exempel. Då tar han 3 mars 2021, Ulf Kristersson, som nu då är statsminister. Då säger han så här. For the EU large parts of the job still remain to break the development in Hungary. To put pressure on the Hungarian government and to support the increasingly strong opposition. Okay, <laughs> det är det första. Kristersson går ut och säger vårt jobb är att stödja oppositionen i Ungern. Ja, mm. ah, Det är väl inte så farligt. Ah, alltså jag vill också påpeka att, att de tillhör samma partigrupp i EU. Ja, De tillhör samma partigrupp, mm. de eh, är med i EU tillsammans, de mm. har massa olika, och sen så, så ska då Sverige lägga sig i Uh, Ungerns inrikespolitik. Och stötta mm. oppositionen. Stötta oppositionen. Mm, ja. det, men det är det. Förstås. det, är, det är Sen har vi då um, nuvarande EU-ministern Jessica Rosvall uh, som då uh, säger 30 juni 2021, it is now required that the EU act clearly and that the new conditionality mechanism stops payments to Hungary. Mm. Just det. Här går man alltså in och säger att EU måste stoppa utbetalningar till Ungern mm. eftersom man anser att Ungern inte är längre är en demokrati, mm. det är ingen rättsstat, bla bla bla, alla de här attackerna på Ungern som vi har hört under mm. så lång tid. Det här är alltså nuvarande EU-ministern mm. och då var hon talesperson för EU-frågor för Moderaterna. som säger, och Då måste man förstå det, det här är det maktpartiet nu mm. som har varit ute och då attackerat Ungern och försökt stoppa Ba, EUs, alltså att de får ta del av EUs mm. utbetalningar. Under flera, år. under flera år. Och nu sitter de här samma med moderater och bara, men då? varför är ni så ledsna för? Ska inte vi få... Ni måste ni släppa vi in oss. Gjort? Vad har vi gjort? Ja, visst, vad visst, har vi visst, gjort? Dumma ungrare. Um, och sen eh, tar de ett till exempel, då, eh, Johan Persson, eh, som är nu integrations och eh, arbetsmarknadsminister. Eller han säger det, ”Hunger xenophobic and nationalist government continues to violate the principle of rule and law and waivers in supporting Ukraine.” Det okay. här är alltså 10 mars 2022, det är mindre än ett år sedan, mm. som han attackerar ungen och kallar eh, deras eh, ledning för xenofobisk eh, och, och nationalistisk och att de eh, bryter mot principerna om, om eh, ”rule of law”, vad den heter på svenska. Mm. Alltså eh, det är väl inte konstigt att ungen är tveksamma till om de ska liksom göra tumme upp till Sverige? Nej men Det, det kan det ju inte vara. och, och jag, jag förstår inte, Ulf Kristersson kan ju inte tycka att det är underligt heller. Eh, samma sak, det, det finns ju något lurt här. När, till exempel ingen media har ju gått ut, det här pratade vi om tidigare idag, på redaktionen. Ingen media så vitt jag vet har gått ut och sagt, men vänta nu, ni köpte kurdröster genom att betala pengar till terrorister i Turkiet för att Kakabave skulle kunna vara... Så är det. Alltså, man gjorde ju det. Man, tre miljarder någonting var det va, som ja. man gav till YPG eller PKK ja. eller någon av de där kurdiska som alltså är då terrorklassade i Turkiet ja, precis. och i flera andra ja. länder. Uh, och, och där väljer då uh, Socialdemokraterna då att köpa Kakabavehs röst så att Magdalena Andersson ska kunna bli statsminister mm. genom att skicka de här miljarderna till kurderna. Uh, och sen kom, det är bara några månader mm. innan uh, sossarna svänger i NATO-frågan mm. och tycker att nu är det Turkiets uppgift att släppa in Sverige i NATO. Vad fan det nu heter. Alltså, men sitter man på så höga hästar, tycker man verkligen, jag pratat om att Sverige skulle vara någon stormakt, inte en militär utan en välf... Vad fan det nu hette. Men sitter man på så höga häst och förstår inte att man, så här, du kan inte reta upp i nationer, du kan mm. inte blanda i in nationens inrikespolitik och sen förvänta dig något annat än att det här. Tro, förstår de inte? Jag, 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 inte. jag, jag tror att de är faktiskt är för dumma och har för dålig erfarenhet. De har förlorat någonting. Bara föreställ er de här svenska politikerna som kan lite knackig engelska. Mm. Alltså vad de har förlorat är de diplomatiska eh, kunskaperna. Mm. Som är otroligt viktiga. Det är det viktigaste för politiker. Du måste kunna många språk. Mm. Du måste kunna prata med människor och du måste förstå konsekvenserna av det du gör och inse att det ingår i ett spel. De här killarna som antagligen är mutade i svenska riksdagen och som tror att ja, men för att vi öppnar upp och säger ja till allting EU-topparna gör och vi får jättemycket pengar för det, va? bara vi, inte mm. landet. Då tror vi att men det här sköter sig självt och det är självreglerande tror de. Men det är det förstås inte för diplomatin är djupförgrenad. Mm och måste kunna jättemycket och prata med många människor. Du kan mm. inte lita på vad van der lygen säger. Mm. Utan de måste kunna mycket mer. Och de kan inte det. Så de kan inte spelet. Det är vad jag tror är grundprincipen. Och det är därför de här konstiga reaktionerna. Eller som du spelar nu. Men, varför, varför är de emot oss? Mm. För de fattar inte. De är för dumma. Det är sorgligt också för att en annan sak som vi har kunnat se de senaste, ja, senaste halvåret eller kanske längre. Det är ju att EU då också, Sverige i fronten, de har ju tvingat, och jag säger tvingat, tvingat Ungern närmare Turkiet. Mm, mm. Så att du börjar få ett helt annat, alltså det är ett maktskifte som sker. Ungern hade kunnat vara en lojal verk, verkligen lojal och liksom bra del av Europa. Mm. Men de tvingas mer eller mindre av det liberala, eh, liberala Europa liberala EU ska jag säga, i knät på Turkiet. Och, och, och det här, vad som håller på att hända där, de hade ju några möten nu, alla turkiska nationer, eller vad det var, alla mm. turkfolk, mm. Ungern bara, vi kommer. Mm. För att de, blir mer, de identifierar sig mer och mer som turkar. Ja, Pantyrannismen får allt större genomslag ja. i Ungern. Eftersom att de, det är inte så konstigt med tanke på hur Europa så att säga behandlar dem. Nej. Och, och Där kan de hitta dem ju allianser på, på ett helt annat sätt. Eh, och Ja, och det, jag tycker det är väldigt, väldigt sorgligt för att Ungern, Ungern är ju för mig en, en betydligt mer naturlig del av Europa än av turkväldet. Jag vet inte om det beror på, i Sverige har vi ju den här underliga konformismen som gör att alla byter åsikt över en natt och så låtsas man som att man aldrig haft en annan åsikt. Mm. Vi har ju NATO nu till exempel. Mm. Sverige har alltid varit emot att gå med i NATO. Sossarna har alltid varit emot. Och liksom, du vet, Moderaterna har velat det och liberalerna såklart. Men, men svenskarna generellt så att nej, vi ska inte gå med i NATO. Plötsligt är liksom alla för. Det står några vänsterpartister, och miljöpartister och, och några nazister. Vi typ, ja. <laughs> var emot det här nyss. Um, och sen uh, har vi uh, liksom invandringsfrågan. Liksom, Innan 2015-2016 så var det så här man får inte prata om volymer. Stefan Löfven står och säger, mitt Europa bygger inga murar. Och sen två veckor senare, bara, vi ska bygga murar. Mm. <laughs> och alla bara, det har vi alltid tyckt. Mm. Har vi har alltid varit för en kontrollerad invandring. Jo. Det är viktigt att det inte kommer för många. Och så låtsas man. Kollektivt bestämmer man på något jävla sätt, att nu ska vi låtsas att vi alltid har tyckt så här Och det är samma sak här. För, för att i Sverige då är det okej, okay, för vi har en usel media till exempel ja, som inte ja. ställer och svar så ordentligt. Eh, jag menar, typ det bästa exemplet där man har lyckats med det, det var ju typ den här 30 minuter med Stefan Löven mm. När han började säga, liksom men vänta du sa ju det här och det här. Och det är liksom ett litet, litet, mm. litet ljus i ett stort mörker, mm. en enda gång. Eh, men i resten av världen funkar det inte så här Du kan inte bara över en natt byta åsikt och sen låtsas att du alltid haft den här åsikten. Och, och speciellt inte i Ungern, i Turkiet. Där de liksom, men vänta, vi kommer ihåg vad ni sa för två år sedan. Mm. Vi har inte glömt det. Men nu är vi ju för NATO, nu vill vi vara era kompisar. Nej, vi litar inte på er. Men, Nej, Sverige, för mig, för mig. Är ju, Sverige har ju curlats av sig alltså själv i någon mån. Vi, vi är ju en curlad nation som sitter i en bubbla. Som du sa, till och med i Tyskland, jag såg någon jag, samtal med någon minister på någon teogram. De var ju jävligt hårda mot honom. Han satt och svettades. Det var inte kul för honom. Mm. Och det är till och med Tyskland som ändå är sådär. Och som sa Frankrike en helt annan debatt och så. Och, och, och det är friare i sinnet, friare på många sätt och vis. Man kan säga saker på ett annat sätt. Men, men just som ni säger, det är ju det att vi invaggade i någon sån här sinnessjuk trygghet eller tro på oss själva som gör att vi inte kan Ja, men vi tror att vi kan bete oss hur som helst och sen så liksom, när verkligheten knackar på, så är det så vad, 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 vad är det som händer? Mm. Jag, tycker det, jag tycker det är bra att de gör det här ungranna och så visar det så tydligt. För det är även en spark mot hela, hela Globo Home och eh, konglomeratet De är ju nästan som svenska politiker. För de tror att ja, vi kan alltid få igenom det vi vill. Mm. Mm. Ja, för de, men de fattar inte att de skjuter sig själva i foten. För de har ju ålagt givetvis svenska medier att hela tiden skriva Ungern, Polen, Ungern, Polen, Ungern, Polen, Ungern, Polen mm. negativt. Det är inte bara de själva som gör det. Utan det kan inte föreställa mig annat än att de, deras ägare äh, säger det. Och det betyder att de skjuter sig i foten. Mm. För nu är det jätteviktigt att gå med i NATO och då är vi beroende av mm. de här. Och då sitter de där, oj då, det skulle vi inte ha gjort. Det är bra. Fortsätt ungen. Inte... Och det är inte bara för nato frågan skull utan för att det visar att man kan inte göra hur som helst. Ja, jag, det är bra. jag kan inte sluta tänka på Washingtons ord. Hans, alltså det, det är så kloka de var. Han, han sa ju det när han slutade. eller Washington. Benson, Washington <laughs> när han slutade vara president för någonting. Nej men George Washington. När han slutade, hans, hans avskedstal till senaten och nationen då säger han så här bland annat. Då. Men en, en klok sak. kan säga att jag hoppas att ni i framtiden ser till att handla ärligt med alla nationer. Därutöver blanda er inte i någonting. Alltså du ska aldrig blanda dig i inrikespolitik. Handla med dem, vara ärliga mot dem men blanda er inte i deras inre politik. Det sa han och senaten bara yes nu startar vi ett krig grabbar. Ja. För USA har gjort exakt det. Man ska ge fan i folks inrikespolitik. Ja, just det. Handla om dem, liksom vara ärliga mot dem. Man kan säga så här, vi tycker att ni gör fel. Men håll inte på som vi har gjort. Då slutar det så här. Nej. Jag tycker man kan lägga sig i andra länders utrikespolitik. Ja. För det, kan ju, det kan ju drabba ens egna liksom, ja, intressen sant, och sådär. Det. Men jag tycker inte man ska lägga sig i andra länders utrikespolitik. Nej. Det är, alltså, som stat. Nej. Jag ser inte att det, det liksom är, din, är din roll. Din position. Nej. Nej. Nu är det dags hörni. Nu, nu. nu är det dags. Nu.